Har du en studsmatta hemma? Då är det här ett coolt trick att lära sig. Det första steget är att vi lär oss en kullerbytta. När vi har kullerbyttan så ska vi få in huvudet och kolla på naveln. Så att vi inte landar på huvudet. Nästa steg är att göra den lite högre. Så vi kollar på naveln igen. Och vi gör kullerbyttan framåt så att ni inte är rakt ner. Sen när vi gjort en liten högre kullerbytta, då kan vi testa att ta händerna bakom benen för att få in huvudet. Och så lutar vi oss framåt på tårna och faller över. Och sen kan vi testa att göra den med lite mer höjd. Och när vi känner oss säkra så kan vi släppa händerna härifrån. Vi kan till exempel ha dem här uppe. Och så kan vi köra här. Och viktigt fortfarande att ha in huvudet hela tiden.